Ytterligare medlemmar. 15 tjejer innan vi har henne på start. Start nummer 30, Emma Eicher. Var 13 tjej i Kranskagåra i januari. Emma Eicher hade halv sekund. Oh! Ner till den första mellantiden. Really good skiing of Emma Eicher, Germany. Is faster than Maya to the first intermediate point. And now she lost some time, but she's still in the lead. 0.27 ahead of Maya. Jobba. Och vi tredje mellantiden, där har vi haft oss att skylta mest hela tiden nu. Och det är fortsatt då, hon är sexa där. Ja, då står som en Fernbäck i mål. Fernbäck som ligger sexa just nu. Kom igen nu. Emma Eicher coming down to the finish. Här har vi då Emma Eicher, 18 år, som har blivit 18 idag på 18 idag på världscupen. Hur är det känslan? Ja, prata till micken, Emma. Ja, förlåt. Det känns bra. Det var kul att vara i Sverige och tävla, och framförallt när ni har varit här, så att... Du kände lite tryck från publiken eller? Nej, inte alls. Aha, okay. Men det var väldigt bra att du gjorde den här vinkningen mot publiken. Då började det vara alla galna liksom. Ja. Hur var planen andra åket då? Kunde du hålla dig till planen? Nej, inte riktigt. Okay. Jag blev lite trött där efter första krönet. Ja, första krönet. Ja, nej, men jag var trött idag. Jag ville bara ha kul. Fattar. Och du kommer ju direkt från Kanada här och blev sent i natt och inställt med flyg och grejer som blev kvar i Frankfurt och sådär. Hur gick det att ladda om liksom? Det gick bra. Jag hade inget problem med det egentligen. Jag kom bara hit lite senare. Ja. Vad säger du då om ditt JVM som du lyckades få 3 silver på? Jag är nöjd. Mm. Och lite förvånad att det gick så bra. Jag trodde inte skulle gå så bra till fart. Och storslag framförallt. Jag är nöjd. Ja, kul. Och vad sker härnäst nu då? Vi åker hem ikväll, sen vet jag inte vad jag gör. Nej, just det. Men skola antagligen. Ja, hittills då, vad är största happeningen som har skett under säsongen tycker du? Var det JVM eller var det OS? OS. OS, ja, okej. Ja. Ja, men kul att höra, Emma. Du får ta hand om dig. Så ses vi kanske här någon annan gång.